Bamse, starkaste är vår Bamse. Men han tycker inte om att slåss och dunder honom. Farmor stunder honom. Hej, emo. Sup. Snygg frilla. Ja, du har inte duschat på ett tag i alla fall. Au. Vad heter du då? Tarsan, och jag ska ta med honom till Tidaholm nu. Tidaholm? Vad fan då för? Han kan bo med mig ju. Nalle Puh, jag vill bo här med dig. Jag löser det. Men du har ju faktiskt inget hem. Men du har ju faktiskt... Håll käften, kattjävel. Tarsan är med mig. Och han bor där jag bor. Ja, men du är ju hemlös. Det må vara bostadsbrist, men... Jag är en uteliggare, för ute blir jag piggare. I djungeln blir det nästan aldrig kallt. Jag är en uteliggare, men inte någon tiggare. I djungeln finns det mat typ överallt. Det räcker till båda, gör så här lilla barn. Men de är rätt hårda, gör ont som fan. Jag kommer aldrig att bli trött på att få äta människokött. Jag lurar in dig under en stor sten som krossar dig och alla dina ben. Kolla, myror. Ska du döda mig? Det var ett skämt. Jag skulle väl aldrig... Tarsan, akta! Jag är en uteliggare som älskar mat. Som vad? Jag äter allt. Jag är en uteliggare, men inte någon tiggare. Här kan man ta en närodlad banan. Jag är en uteliggare, en riktig djungeldiggare. Jag hellre bor så här än in i stan. Om du vill ha dem, så har jag några tricks. Låt björnen ta dem, de jävla nastics. Om du vill att magen din ska bli nöjd, så stapla frukten så här på höjd. Och här är en frukt jag inte sett för, men testa du först så jag inte dör. Det blir säkra så. Självklart, björne. Oj, oj, oj. Att ungen var så korkad. Håll käften, panten, till sabba planen. Att bo i djungeln, det kan vara hur skönt som helst. Ja, jag är frälst. Hur skönt som helst. Glöm inte att klicka på prenumerera. Och sen har vi alla mina dubbningsvideor. Och så har vi mina juldubbningar. Och där har vi lite så här bakom kulisserna grejer. Gud vad spännande. God jul!